Jag tänkte, hur värdelöst det är att gå i skolan egentligen? Är man 7 år gammal, lägg av, gör något annat. Att tänka fritt, det är stort. Att tänka rätt är större. Vi är elever i svenska skolan. Indoktrineras och massformeras. Att de inte duger någonting till så de kan ta jobb som ingen annan vill ha. Det tredje dåliga målet är att se till att folk fogar sig och tänker och tycker likadant. Om man har lärt sig att tycka precis likadant så kan ju ingen tala om det, någon som bestämmer om man ska tycka tycker fel. Att tänka fritt, det är stort. Att tänka rätt är större. Vi är elever i svenska skolan. Indoktrineras och massformeras.